KFTV är tillbaks efter helgens drabbningar mot Teg lördag söndag. Sitter med backen Viktor Rönnbäck. Vad är kommentaren om helgen? Ja, tycker vi spelar ganska bra faktiskt. Skönt med 6 poäng. Det är väl ändå, det är väl det viktigaste. Sen så tycker jag vi har spelat ihop oss ganska bra. Var många matcher för den helgen? Var det fult eller? Vad är kommentaren om det? Ja, sånt som händer, men det tycker Teg triggar upp det där ganska bra. De spelar ganska fult. Och så vi måste väl stå upp. Eller vi står upp för varandra. Det är bra. Okej, vad händer härnäst nu till veckan? Hur ser det ut? Ledigt imorgon. Sen så kör vi, tror jag, hela veckan. Och så match Pite söndag. Okej, jag får tacka. Ja, tack så mycket.